Hallå där! Rör ingen! Men det är min farbror. Finns det någon läkare här? Jag är Sofias syster. Utmärkt. Ni springer iväg och ringer ambulansen. Hjälp till här. Vänt på honom. Stå tag där. Ja. Ska. Där. Försiktigt. Är det er farbror, sa ni? Så. Enoch Larsson. Väskan där är min. Det står Enoch Larsson på väskan. Ja, men innehållet... Ja, det är lika bra att ni följer med till polisstationen, så får vi skriva en rapport om det här.